Ja, då hälsar jag välkommen till dagens presskonferens med anledningen av den ökade smittspridningen i Västerbotten av covid-19. Jag heter Malin Åberg, kommunikationsdirektör. Ni kommer att ges en samlad information om smittspridningen i länet och om de beslut som har fattats idag om skärpta allmänna råd och sammankomster för Västerbotten. Det tar ungefär 20 minuter. Sen så blir det möjlighet för frågor här och individuella intervjuer på fasta platser som vi har fördelat ut på tre ställen. Medverkande vid dagens presskonferens är Stefan Stenmark, smittskyddsläkare, Brita Winsa, hälso- och sjukvårdsdirektör och Helene Hellmark Knutsson, landshövding. Så med det så lämnar jag över till dig, Stefan. Tack. Spridningen av covid-19 har ökat kraftigt i Västerbotten. Under de senaste 2 veckorna har vi gått från cirka 70 fall till drygt 600 fall per vecka. Med en sån ökad smittspridning så har smittan på grund av samhällsspridningen också kommit in på äldreboenden och påverkar hälso- och sjukvården. Vi ser det här läget som mycket allvarligt och nu krävs det att alla hjälper till genom att förändra sitt beteende och följa rekommendationerna för att vi ska kunna stoppa den här smittspridningen och skydda de som riskerar att bli allvarligast sjuka. Vi har kommit till en punkt då de allmänna råden vi har haft de senaste månaderna inte räcker längre för att bromsa smittspridningen tillräckligt effektivt. Region Västerbotten har i samråd med Folkhälsomyndigheten beslutat om skärpta allmänna råd för Västerbotten och det gäller från och med nu. Råden utgår ifrån att alla enligt smittskyddslagen har en skyldighet att göra det man kan för att skydda från risken att smitta och bli smittas av covid-19. Det som gäller nu, det gäller alla som bor eller vistas i Västerbotten och jag vill betona att det verkligen gäller hela länet. Och de skärpta råden kan sammanfattas så här. Undvik att umgås med andra. Och vad lägger vi i det? Jo, undvik att träffa andra människor än de du bor tillsammans med. Eller ett fåtal utvalda om du bor ensam. Det här är själva grunden för hela det här paketet av allmänna råd. Vi ska träffa färre människor. Det innebär att du inte ska gå på fester. Det innebär att du inte ska ordna fester eller middagar eller andra liknande sociala aktiviteter. Om du har ett jobb där du måste gå på jobbet, så försök att begränsa dina fysiska kontakter på jobbet. Försök att ha en mindre grupp som du träffar och de träffar du med fysisk distans. Nödvändiga kontakter med hälso- och sjukvård är undantagna från det här. Har man behov så ska man försöka vård som vanligt. Råd nummer 2. Res inte varken inom eller utanför länet om det inte är en alldeles nödvändig resa. Och om du reser så ska du resa på ett säkert sätt. Och det kanske viktigast av allt, begränsa de nya kontakterna. För problemet med resande i Västerbotten och ut och in ur Västerbotten är alla nya kontakter som resande innebär. Besök inte allmänna platser. Vistas inte inomhusmiljöer där människor samlas. Som butiker, köpcentrum, museer, bibliotek, badhus, gym. Vi kan göra nödvändiga besök i mataffär och hämta våra recept på apotek. Men utöver det ska vi inte besöka allmänna platser. Gå inte på evenemang och aktiviteter. Delta inte på möten, konserter, föreställningar, idrottsträningar, matcher, tävlingar.
När det gäller idrottsträningar så är det särskilt viktigt inomhus och i gemensamma omklädningsrum. Det finns undantag från den här regeln och det är barn som är 15 år och yngre. Och det finns också ett undantag för elitidrott där utövarna har idrotten som sitt yrke. Till exempel elitspelare i ishockey. Det gäller nu att alla tar sitt ansvar och följer det här som jag just har sagt. För det är allvar nu. Och för verksamheter och arbetsgivare så gäller det att vi gör det möjligt och skapar förutsättningar för att människor ute i allmänheten och i våra verksamheter kan göra rätt. Så för verksamheter ska man vidta åtgärder som underlättar för att följa råden. Det kan handla om att begränsa antalet besökare. Det kan handla om öppettider etc. Men ledstjärnan är att färre människor ska träffas och man ska kunna hålla avstånd. För arbetsgivare är det också att vidta åtgärder så att anställda ska kunna följa råden. Det kan vara uppmana och ge ökade förutsättningar till att arbeta hemifrån, skjuta upp tjänsteresor, konferenser och fysiska möten. De här allmänna råden gäller i 4 veckor från nu, det vill säga fram till och med 8 december. De kan komma att förlängas beroende på utvecklingen. Allt det här är ju tillägg till de allmänna råden som vi redan kan utan till. Tvätta händerna ofta. Håll avstånd både inomhus och utomhus. Stanna hemma när du är sjuk. Testa dig om du har symptom. Och jag vill förtydliga när det gäller testandet att vi har en otroligt hög testkapacitet, men den har ändå en gräns och vi är vid den gränsen nu. Därför måste vi fokusera på att det är de som har symptom som ska testa sig i första hand. Eller sådana som har blivit aktivt uppmanade att testa sig i samband med en smittspårning. Om man inte får tillgång till ett test när man vill ha det, har symptom, stanna hemma. Det är nu det gäller. Det är nu vi ska göra allt vi kan för att stoppa den här utvecklingen. Det betyder att vi sannolikt kommer att få avstå sånt som vi brukar göra. Det blir förändringar i vårt normala liv. Och det måste få bli så nu i 4 veckor. Vi måste minska våra fysiska kontakter. Jag vet att många av oss är trötta på pandemin. Jag lovar, jag också. Men den är här vad vi än vill. Och det är vi tillsammans och våra gemensamma beslut som kan ändra den här utvecklingen. Ditt val gör skillnad. Mitt val gör skillnad. Tillsammans så bromsar vi smittan. Ja, jag heter Britta Winsa och är hälso- och sjukvårdsdirektör i Region Västerbotten. Den smittspridning som Stefan pratar om, den speglar också belastningen på sjukvården. Vi har nu, efter att inte ha vårdat några som helst patienter på många månader, så har vi nu återigen patienter på våra sjukhus. Vi har också personal som är sjuka eller i karantän eller som väntar på provsvar då från smittspårningen. Så det innebär att vi redan nu ser att tillgängligheten till vården kommer att påverkas. Än så länge är det lite, men det vi befarar är ju den här utvecklingen. Kommer det att bli så att än mer av våra resurser går till covidvård, vi måste flytta på personal och så vidare, så kommer det att påverka tillgängligheten till vården. Så vi är väldigt oroliga inom sjukvården, väldigt oroliga faktiskt över den här utvecklingen. Och precis som Stefan säger, om inte du och jag och alla andra västerbottningar skärper till oss, för det är faktiskt det handlar om, håller avstånd och gör allt det här vi vet att vi ska göra, men som vi inte riktigt orkar hålla i nu, så kommer sjukvården att bli hårt belastad och det finns risk för att det blir en tuff vinter, en tuff jul. Så vi behöver anstränga oss. Vi vill inte hamna i den situation vi hade i våras. Vi var ganska lindrigt belastade här i Västerbotten. Men det var ändå tungt för vården, för vi var tvungna att göra stora omställningar. Så den situation vi hade i våras, den vill vi inte ha. Inte för någon skull, inte för alla patienters skull, alla invånares skull. Men också väldigt mycket inte för vår personal.
För den har varit hårt belastad. De har varit hårt belastade. Och vi har det alla i färskt minne och vill inte uppleva samma sak igen. Och jag tror inte att någon av oss vill att vår mamma eller farfar eller lillebror eller partner ska behöva hamna på IVA. Så med de här råden, de skärpta råden, så hoppas vi ju verkligen att vi anstränger oss och att vi kommer att påverka den här trenden, alltså att smittspridningen minskar, så att vi kan ge en säker vård till alla våra västerbottningar. Det är som Stefan säger allvar. Vi kan följa de här råden, det är bara att göra det. Och vi kan ändra på den här utvecklingen tillsammans. Så tacka nej till den här festen som du har blivit bjuden på, hur gärna du än vill gå. Tacka nej till den här matchen, gå inte på den även om du vill. Träffa gärna folk utomhus med avstånd och rör på dig. Det är bra för folkhälsan på alla sätt och vis. Men inte de här festerna och det. Så vi måste tacka nej lite mer här framöver. Tack. Ja, tack. Helene Hellmark Knutsson heter jag, landshövding. Och mot bakgrund av det här som vi nu har hört om den ökade smittspridningen här i Västerbotten så har också vi på Länsstyrelsen idag fattat beslut om föreskrifter för att införa ett publiktak på 50 personer på allmänna sammankomster. Och det här beslutet gäller från och med imorgon onsdag den 11 november. Och i och med det så är det i Västerbotten förbjudet att genomföra allmänna sammankomster och offentliga tillställningar med fler än 50 deltagare. Och beslutet gäller även allmänna sammankomster och offentliga tillställningar som hålls på serveringsställen. Begränsningarna gäller oavsett vilka smittskyddsåtgärder som har vidtagits. Och beslutet har ju fattats i linje med det allvarliga läge som vi befinner oss i och med de skärpta allmänna råden som bakgrund. Och vi har ju också fattat det här beslutet i samråd och dialog med smittskyddsenheten på Region Västerbotten. Och det här beslutet är i led för att vi ska få ordning och skärpa vårt gemensamma arbete för att begränsa den här smittspridningen. Också vårt beslut gäller 4 veckor framåt, det är alltså fram till och med den 8 december. Men det kan ju komma att förlängas utifrån den utveckling som vi ser framöver av smittspridningen. Och jag vill också understryka att det är viktigt att vi nu alla, var och en och tillsammans tar ansvar för att vända den här utvecklingen. Att vi gör det om omsorg både av oss själva men inte minst de som riskerar att bli allvarligt sjuka. Jag har min bakgrund i Stockholms län och jag kan bara understryka att den situation som vi hade i våras, det vill vi inte återuppleva eller uppleva här. Det är människor som har drabbats väldigt hårt och förlorat sina nära och kära. Så nu ser vi till att verkligen följa de här allmänna råden och se till att vi kan stoppa smittspridningen genom det gemensamma arbetet. Tack. Ja, då finns det möjlighet att ställa frågor.